tänkte gå in på en krog här och kolla vad som händer. Så följ med. Glöm! Tjena! Hallå allihopa, Glenn här! Har ni hört den här? Det var som en gorilla som skulle gå in på ett café. Och så gick han in där på café och frågade: har ni bananer, frågan? Och hon i kassan där på caféet, hon blev jättearg och så sa hon: nej, du kan ta tunnelbananer ifrån! Och vi har ju inte ens några tunnelbanor i Göteborg. Vi har ju bara såna här spårvagnar. Va? Tack för mig.